Jordnötssås. Fantastiskt. Förra gången vi var här, jag säger till dig, vet du vad det var på gång då? Kommer du ihåg? Du visade här dina glada sockar. Jo. Jag sa till dig, jag hade en gång en grej på gång. Jo. Vet du vad det här är? Nej, det är exakt kopia. Det är, vad är det här? Är det... Det här är genialt. Det här är genialt. Kolla på det. Du är entreprenör. Entreprenörernas entreprenör. Inte jag. Du är det. Kommer du ihåg jag sa till dig, jag hade på gång en grejer. Jag vet inte. Lugna ner dig. Lugna ner dig. Det här är dragkrok, gubbe. Du sätter på dragkrok. Hej, draggar. Skitsamma om det är koppe eller krok eller vad det är. Det här är genialt. Vet du vad det luktar om det? Det luktar pengar. Fan vad bra den är. Fan vad bra den är, draggar. Aj, du är genial. Du är genial. Du är genial, draggar. Titta, vad glad är. Ser du? Det är ju rena Picasso. Jo. Det är Picasso. Kolla den är fin. Kolla den, draggar. Som en turban. Den är fin. Den är glad. Du vet vad jag ska göra? Jag ser direkt. Säg. Jag ska göra istället för min hatt. Jag gör med tomteluva lagom till julen. Och till påsken du kan göra med, du vet, fjäder. Såna grejer. Den här produkt på dragkrok, jag svär för min grav och allt med som jag svär. Förstår du? Jo. Det är bra uppfinning det här att sätta på dragkrok. Varför vill du ha med tom dragkrok? Kolla vad tråkigt det är så. Så tråkigt, så dålig bil. Jag fattar. När man kan köra med den här gubben på. Och du, tänkte du kan ha med hund och rase, med fotbollsspelare, hockeyspelare. Dragga det också där med kändisar, fattar du? Alla kändisar, svenska kändisar, tyska kändisar, engelska kändisar, amerikanska kändisar, alla olika med kändisar, eller hur? Du, allas vänner vill ha Marilyn Monroe, Bogart och alla de här grejer, du vet. Jo, James Dean, Elvis Presley, Cowboyar, Jerry Williams, alla med det. Fattar du vad det kommer att sälja till Svennebanan? Alla vill ha den här med Marilyn Monroe om du är svenne. Jo, du, men... Bude! Fan vad bra, draggar. Det är genial. Genial! Fan, jag älskar det. Fan. Och så trycker du så det säger klick, så att ni inte åker upp. Förstår du? Jo, fattar. Det måste sitta hårt. Annars jag tänk du kommer i en bil efter, du ligger efter bilen och sen den ploppar upp och kommer på ruta. Du kör ner. Nej, jag fattar. Det ska sitta och klicka på. Jo, man blir glad alltså. Man blir glad. Skål. Skål för det här.